Jag hälsar er, mina älskade kosmiska systrar och bröder. Jag hälsar er med den 6:e filmen i denna serie om 8 filmer för att kunna leva sitt liv i högre andlighet, i harmoni med allt levande, ett liv i kärlek och tacksamhet, ett liv i kunskap och vishet och ett liv i samklang med allvetandet, eller det som många kallar för Gud. Egoismen eller egocentriskheten är den 5:e sinneskraften som allt fler människor på planeten jorden hänger sig åt. Det människan på jorden kallar för egoism är egentligen egocentriskhet. Att vara egoistisk är faktiskt bra för människan. Det tyder på att individen bryr sig om sin egen eviga välfärd och sin egen själs andliga utveckling i samklang med kosmos. Egocentriskhet betyder däremot att individen är totalt centrerad på sig själv, det vill säga egot, sinneskraften. En egocentrisk person är så centrerad på sitt ego att den inte kan se världen, då personen inte kan se sig själv på grund av att personen inte kan se något annat än sig själv. Detta förstår vi kan låta lite krångligt, så jag ska förklara detta lite närmare. Låt mig först säga att för enkelhetens skull kommer jag i fortsättningen att kalla egocentriskhet för egot. Den individ som helt eller till stor del fastnat i sinneskraften egot är så upptagen av sig själv så att den inte kan se sig själv interagera i sin omgivning, utan ser sig själv som stående över världen eller ser sig själv som universums mittpunkt. De individer som fastnar i egot blir till slut helt omedvetna om universums starka lag om orsak och verkan. Det vill säga, det du sår får du också skörda. Man kan säga att dessa individer blivit blinda, så totalt blinda att de inte ser till sitt eget bästa, varken i den materiella eller andliga världen. Innan vi går vidare vill vi här återge några personliga drag som präglar en individ där egot tagit över själens roll. Och det är fanatism, religiös intolerans, hyckleri, skenhelighet, själviskhet, egenmäktighet, hänsynslöshet, självhävdelse, maktlystenhet, härsklystnad, auktoritet, dominans och maktfullkomlighet, avbryter ofta andra som talar, älskar offentligheten,
att hålla tal, se sitt namn i tryck och så vidare. Visa gärna upp sin egen gudfruktighet, ber långa böner offentligt och nitiskhet. Älskar titlar, hedersbetygelser, vill vara aktad och ärad, älskar att få beröm och applåder. Egot är en mycket farlig sinneskraft då den hela tiden kräver mer och mer. Den blir aldrig nöjd. Vi vill likna egot vid ett dödligt gift som sprider sig i hela varelsen. Den kan också liknas vid det sinnes cancer, då den likt cancer sprider sig för att till sist ta helt över individen. För att du inte skall förtröttas i din kamp mot egots fångenskap vill vi avsluta avdelningen om egot som sinneskraft med följande ord, vilket många andligt förkovrade personer kan intyga. Egot är den svåraste sinneskraften att komma till rätta med och den som man ofta sist får slutlig kontroll över i sin andliga utveckling. Viktigast för dig, käre vän, som lyssnar till mig nu, är att förstå att det enda sättet, och vi poängterar, det enda sättet du har att förändra världen på är att förändra dig själv till en bättre människa i kärlek och andlighet. När du har förändrat dig själv har du också förändrat världen. Nästa vecka ska vi ge dig som vill uppnå högre andlighet en manual som du kan följa för ett bättre liv i kärlek och tacksamhet, i andlighet och i harmoni med allt levande. Med dessa ord omsluter jag er alla, mina kära systrar och bröder, i allomfattande kosmisk kärlek.